Tja, vad är det? Jag hoppas allt är fett bra med. En dag hänger, jag är lite seg. Jag ska typ spela Fortnite. Och så släppte de ut tidigare idag. De har inte gjort det, så att jag sitter här, jag bara, kommer de släppa den? Kommer de inte släppa den? Och sen bara, ifall de inte släpper den, vad ska jag bara göra? Jag känner mig så här, jag har massa idéer jag vill göra. Men jag bara så här, jag är lite otaget på att spela Fortnite. Så att jag märkte det. Alltså senaste halvtimme, det har gått en halvtimme, okej? Okay? Jag har suttit vid datorn en halvtimme, jag har inte gjort någonting. Alltså jag har bara suttit och kollat typ så här, på så här olika forum, svarat på mail. Och bara, typ, nu märkte jag senast att jag spelade 2 minuter där spelet och bara kolla. Jag kollade på så här Fortnite-videos liksom. Och jag bara, men okej, okay. Det är dumt att pusha mig och sitta och spela Fortnite, jag är jättetaggad på det. Det är bättre att jag bara gör det jag vill göra, vilket är att kolla på roliga Fortnite-videos, okej? Okay? Och ni har gillat sådana här videos förut, eller jag laddat ut dem förut, så att... Tänk att jag gör det igen, det var ett par månader sedan. Ja, 2-3 månader sedan. Så tänk vi ska göra det idag. Alltså jag satt och kollade på så här 2 sjukaste klipp, alltså det var så jäkla klockrena. Jag måste visa dem för det, alltså. De var skitroliga. Och sen tänker jag hoppa in och kolla på någon sån här skön så här compilation. Så jag är fett taggad på det. Ifall också vet jag trycker på like-knappen. Och sen också ifall när jag trycker på like-knappen, ni typ följer mig på YouTube, så får ni jättegärna följa mig på här, gråvägg, Instagram. Det var asnice. Jag hoppas att många redan gör det, men jag laddade upp sköna bilder. Brukar posta på mina stories och sånt också. Så att ifall du hänger med lite med min vardag, så får du gärna följa mig. Ta 2 sekunder följa på Instagram. Du kan till och med klicka där nere i beskrivningen, så kommer ni direkt till min Instagram, så slipper ni skriva in såhär, mitt användarnamn och skit. Okej, men jag måste nästan visa er den här videon först alltså. Det var den videon jag satt och kollade på, och jag bara, det här är typ det skönaste jag någonsin sett. Det är en snubbe som bara, det har må tagit min flickvän 30 gånger att få sin första kill, men hon fick egentligen den. Och jag antar att det är någon som är lite ny på tv-spel. Alltså det här är jobbigt. Det är någon som står och dansar och bara jävla alltså. Det är bara någon, alltså det är bara så kaxigt liksom. Ser det no-skill och sen så bara hoppa. Och bara slaktar. Alltså stackar blir så ägt. Alltså när jag såg det första gången, jag bara det här hände inte. Jag bara det finns ingen chans i världen. Alltså fattar verkligen så står och pickaxe askaxig. Och bara men det är såhär någon som Bambi, det är ingen fara. Jag har det här, jag kan pickaxe. Och så bara no-scopat. Fortnite-gudarna bara kom in och gjorde vad som var rätt där alltså. Det är så jäkla klockvet. Och sen här har vi någon som håller på att droppa ner i Loot Lake. Alltså det verkar vara typ 150 människor här, som ni ser. Bara blir skjuten, det är kaos, någon som jagar en. Bara springer och sen så bara alltså jag dör. Här sitter en carbine där. Alltså lyssna på alla ljuden runt. Det är 150 000 människor som är gärna på att fightas, bara vevas. Alltså jag blir inte klar, han som sitter och snubbar där och bara så jäk, alltså. Jag lärde en sån här kommentar högst upp. Det var så här: snubben har en mask på sig, men sen då alla så här känslor även fast han har masken. Det är så jäkla sant, och man sitter helt jävla skräckslagen och den andra snubben bara kommer dit. Jäkla fint moment, alltså, det är fint moment. All right, men nu kör vi video. Jag har inte sett den här appen, den släpptes typ idag, så att den är rätt färsk. Let's go. Någon streamer? Han har samma zombie som vi har. Bra, basic zombie. Ska inte lägga för mycket tid på sånt. Vad är det som händer? Vad är det jag tittar på? Varför har jag ont i huvudet? Men va? Han spelar inte ens på Xbox eller PS4. Han är inte ens auto-aim. Alltså jag fattar inte folk kan göra sånt. Alltså på riktigt, det är helt sjukt. Det såg ju bara galet ut. Jag vill också kunna göra sånt. Någon dag i livet kanske. Någon gång hoppas jag. Nej, vad sick. Nej, det här var ju nice. Nej, det här var ju typ nice ju. Sorry, det var såhär first person. Vänta, backa lite. Alltså det här var... Alltså jag skulle typ kunna tänka mig att spela så här. Nej, men på riktigt, det skulle vara svårt för man skulle inte kunna bygga riktigt. Men jag skulle lätt kunna tänka mig att spela så här. Alltså någon gång, en såhär limited time. Det där verkar skitkul. Alltså tänk i Fortnite i första person. Alltså typ så här, för er som inte fattar, tredje person är när man ser bakom gruppen som man gör i Fortnite. Så alltså, ser man allting runt, det är också en bra fördel, man ser mycket lättare. Första person så ser man som man ser ögonen liksom. Så som man ser så här och har en pepprare, en pang-pang eller en stor picka som springer ut med. Alltså vilket Minecraft, det är tredje och första person. Det funkar rätt bra va? Alltså jag tror ingen, det är ingen som spelar Minecraft i tredje person va? Kanske när man typ så här springer ute. Och nej, i Minecraft gör man typ alltid första person. Nej men typ som så här referensspel. Alltså jag tror Fortnite skulle kunna, de skulle nog kunna lägga till det första persons läge. Men de skulle vara tvungna att anpassa spelet efter det. För jag tror inte det är jättelätt att bygga i första. Jo, det skulle i och för sig kunna gå. Alltså kan man bygga i Minecraft i första person, kan man bygga i Fortnite i första person. Det är bara snurra runt, lägga en platta under. Jo, det skulle funka.
Jag är fett på att Fortnite ska lägga till ett så här first person läge. Jag tycker det var skitkul. Faktiskt. Jag tycker det är rätt sak att prioritera istället för att lägga till en ny karta eller sånt. Men jag så tycker det var kul. Kan inte ni droppa en kommentar där nere vad ni tycker? Ifall Fortnite släpper ett första persons läge. Alltså inte testa det, utan skulle ni spela det? Alltså skulle ni kunna tänka att ni spelar typ varannan match första person? Eller typ spela en gång om dagen åtminstone? Droppa en kommentar där. Skriv typ ja ifall ni skulle det. Eller nej ifall ni typ aldrig skulle röra. Bara testa det en gång och sen aldrig röra igen. Jag tror jag skulle kunna spela alltså. Det skulle inte vara lika kul att kolla på, men det skulle nog stå kul att spela. Jag är fett på, det såg ju askul ut. Det ser så jävla skönt ut bara liksom. Lättare att se. Och den här stubben känner jag inte annons skull, men jag tror jag har sett massa såhär klippt av honom förut. Åh, han har byggt någon jäkla, nej han är nej han sitter ju fast. Åh nej, stackar. Nej, han åker uppåt, det är den fällan uppe. Alltså han åker mot sitt öde. Fett synd. Kom igen, där åkte han. Nej, han har där åkte han. Okej, jag bara, inte den här stubben. Han ligger på 18 kills. 9,90, jag tror han är helt okej. Helt okej verkar vara. Hur får folk tag på så här många fällor? Hur får folk tag, vad är det, 15 stycken? Hur får man tag på det liksom? Och varför? Man bara, jag har egentligen fått 15 fällor, nu ska jag... han håller på att lura, det är bara 2 pers kvar. Nej, han hoppade in där, alltså. Det skulle man inte gjort. Ifall ni någonsin ser det där fyrkanter i slutet, släng in en granat alltså. Eller en gasgranat, det är bättre att bara stå och campa med shotgun. Gå inte in, okej? Det är någonting lurt på gång då. Ni vill inte hamna på så här compilations. Oh my god. Fett synd, han har byggt en liten stuga och allting. Bara gå rakt ut och dör nu, bara vilken vacker dag du inte har. Så bara dör han direkt. Han förtjänar bättre alltså. Har du en buske? Det är proffs. Vad är det som händer här? Han sitter i vattnet eller? Vad hände där? Vad var det där? Nej men sluta, han hoppar hit. Han bara, what's that? Det här kan inte vara på riktigt. Då spelar, han hoppar ut i vattnet och de sätter sig i Loot Lake av någon anledning. Och så bara undrar han, vad är det för storken som sticker upp? Och så är det en jäkla annat team som bara äger skiten. Jäkla rad, alltså vad? Vad är oddsen? Det är ju sjukt jag sett. De måste bli så förvånade när de kom dit. Oh shit, nästa blir byggt värsta bana. Det här är typ coolt. Oh, sorry, jag ska bara stänga av. Jag vet inte, Science skrev. Han frågar kär, där, jag ska bara svara dem. Säg att jag sitter och rycker. Det ska jag inte banga på, så jag får säga en underfriska lira, då är jag fett på. För det är det som är grejen, jag är inte jättetaggad på att lira Fortnite, utan det är mycket, alltså jag känner mig taggad på att sitta och kolla på sånt där. Men ifall jag ska spela med Cytros eller typ någon sån, så vore det askul att bara sitta och lira lite med någon annan. Kanske solen att jag taggar på sig. Jag såg inte vad jag gjorde, men jag drog en fet snipe alltså. Jag får också hoppa in i Discord, jag ska bara svara upp inom 10 minuter, bara klara, spela klart video. Ja, vad coolt. Okej, så vi ska se rescreens. Han har fälla, han är in på... Nej, de som ser... Nej! Han... Yes! Den där är... Den där är bra, så det där är snyggt. Åh, han gjorde den där fällan, Han blockade honom med en pyramid, smart. Okej, och... drog en port där. Jag hängde inte med på vad som hände där. Det här är ingen vanlig människa, det är en jäkla galen... det här var en jäkla galen utomjording alltså. Har han en gasbomb? Alltså nej jag orkar, nej det där var ju fett synd alltså. Det där var ju bara synd. Och vad har hänt med den här som bara ser ut som en mask alltså? Alltså vad är det som händer? Nej, där vi. Jag fortfarande, jag tycker så synd om snubben innan alltså. Jag bombar sig själv alltså. Sneaky buske. Okej. Okay. Han blev downad. Han konstigt inte tappa sin buske. What? Varför levas buske vidare för alltså? Den bara, han bara svär. Vad har de här snubbarna byggt? Har de rivit typ hela Whaley Woods? För de är fett med trä, för de har byggt allt det här tänker jag. De har gjort... Nej! De har gjort det! Kolla vad de har gjort!
Stormen inte ens börjar komma. Shit, de måste tajma att det är så bra. Holy shit. Det var mycket fetaste jävla skitrampen någonsin. Fattar du vad shopping cart det är för den? Åh oh, nej. Wow, de bara sänkte det hela eller? Halva bara försvann. Ja, han kanske åkte för långt bort. Kan det? Okej, det värsta fighten är Greasy Grover. Han lever vidare. Han lever också vidare. Har hela servern buggat ur eller? De kanske typ sitter så här, de kanske är brorsor eller någonting som sitter wow. De sitter typ och lirar på samma nätverk. De kanske sitter och spelar bredvid varandra. Typ såhär, dess internet bara dog. De kanske inte kom hem alltså. Sorry, kom hem, men jag hade det förr. Ni var sämst. Okej. Okay. Va? Varför gör folk så här? För det är andra gången vi ser det. Är det här någon ny grej jag missat eller? Jag måste åka på den nya trenden alltså. Han blev så sakta. Men va? Man såg dem inte ens. Är det därför? Kolla det här, kolla här. Han kommer här då. Man ser typ vingen och ett litet huvud sticka upp. De sitter crouchade och kollar ner marken eller? Är det det de gör? Kolla, han gick in i dem. Då märkte att de var där. Och så bara hoppar upp ett helt lag och bara what's up dude? Och bara för meeting och allt. Han har ingen chans. Han kan inte göra något. Kolla, försöker bygga, försöker ta sig. Han kan inte göra någonting. Och så bara det där är kul. Han blev ägd alltså. Han blev riktigt ägd. Han måste kissa på sig. Jag har lätt gjort det. Alltså utan tvekan. Nej, vad händer? Oh shit. Fett cool snubbe. Han spelar Fortnite i 2019 alltså. Den här snubben spelar Fortnite i 19. Jäklar, jag vet inte vad som hänt här alltså. Vad är Anarchy Acres? Det brukar ju bli en sån här bugg ibland med folks huvuden sticker upp. Men det här är ju hans polare spelar, eller någon av dem spelar på en telefon. Kan det här vara snubben som spelar på telefon? Nej, han spelar på PlayStation. Det här är jättekonstigt alltså, vad är det här? Oh shit. Ni är värsta labyrint. Varför? Jag vill ju också ha det här Fortnite. Sån här labyrint liksom. Bara stötta på någon där inne, det blir skitläskigt. Åh nej, Topemannen, nej du är dead. Wow! Nej! Nej, fett kul! Ett HP! Nej, dö inte! Nej, han det där var coolt dock! Hade han överlevt en sekund till, alltså hade han överlevt. Här är någon som byggt värsta feta trap tunnel, alltså. Han tror att han spelar Save the World eller något, känns som. Jäklar, har ni några fällor eller något då? Nej. Men, vad händer? Jo, det är en fälla där! Jo, kom igen! Vad är det här största paniken sett? Nej, jag blir downad, han dansar! Vad händer? Din polare, nej! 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 Fick jag honom? Mannen, vad är det som händer? Vad är det någon som vet vad... Alltså, det var sista killen! Ofta! Hur vågar folk göra sånt här alltså? Och vem går in i sån där gå inte in i sådana fällor. På riktigt, det är bästa tips jag kan ge. Och vad är det här för jäkla? Alltså, här, jag tror att jag kör Minecraft och hugger ner träd utan pickaxe. Det ser ut som Hulken eller något. Sky, oh my god. Okej. Okay. Han står och gråter, nej! Man kan inte skjuta dem. Man kan inte skjuta honom. Alltså det är default skin står och gråter. Det går inte, åh nej, ni borde skjutit honom, åh nej. Nej, vad taskigt ändå, det där är fult alltså, det där är fult. Okej, okay. Spring för livet. Okej, okay, stackaren helt död. Droppar, okej. Och så sticker jag, det där var nice. Det där var bra trade. Så det är ändå kul att man bara kastar samtal och backar med det lugnt. Typ som Carbiden i början, man bara, vi båda sitter i skiten, det är lugnt, vi löser det. Den här snubben är jäkligt sent i jobbmötet, hörni. Han har en jobbintervju, jäkligt viktig. Han vill få det här, han hade ingen tid att ösla. Shit, det här sitter ut som Fortnite, det ser ut som ett annat spel. Det ser ut som ett rymdspel. Jag förstår att snubben börjar andas där alltså. 268 meter med en micro-SMG. Jag kan inte ens skjuta någon som ligger downad liksom. Här är proffs som glider in. Kom igen mannen. Wow, vad händer här? Vad är det han tittar på? Ja, han hade ingen vapen. Och så pickaxe han till döds. Det är taskigt. Nej, vad är det här för coolt? Åh jäklar vad sinkar han med. Oh shit. Fattar du vad jag glider in i Tilted Towers och bara ser vad det här gänget står där? Alltså det är bara att titta bort och gå åt andra hållet. Bara, jag har inte sett något, jag vet inte vad en del av det här. Snälla skjut inte mig. Jesus Christ, det här är proffs alltså. Ja, vad är grejen med att folk hittar två lamor så här? Det ser helt galet ut, bara dubbel lama. Att de står just så nära, det är det som är sjuka. Ja, det finns ingen vapen åt det.
på den forten kanske. Är det Rocket Rise som gäller? Nej, sköt bort dem. Okej, okay, han åker iväg. Jaha, då missar de för att få förtala oss ut. Det är 20 pers kvar, så det är ingen sista människa. Snyggt. Alltså man har sett det förut, det är coolt, men det är så här, hade man inte sett det 100 gånger förut, det hade varit coolare. Här är någon sån, åh nej, de har, kolla, de håller på att bygga redan, de skyndar sig. Åh nej, det pajar allting va. Åh, fett syn, de är inte långt ifrån botten. Jäklar. Åh, det där är jobbigt alltså, det där är jobbigt. Det där var fett nice, det var kul att bara kolla på lite såhär Fortnite-videos. Alltså det är kul för, så det här saker händer liksom en på miljonen. Så att det är nice att kunna se när, för alltså det här händer inte än varje dag liksom. Så att det är kul att se när det händer andra som man kan ta del av deras glädje liksom. Vad med typ sån här lilla killen som såhär fick en kill med SVG på typ 200 meter. Han kunde inte andas, han blev ju helt såhär. Det var skitkul. Hörde, tusen tack för att du kollat, avslutspelade video, avslutat att kolla på det här med. Vi syns i framtiden, ni är bäst. Ciao.